Du, tjena Stålis. Tjena. Vad spännande, vad är det här för någonting vi står och tittar på nu? Årets nyhet på Triumph, streetmodellen, Streetable RS. Har ju fått en facelift till i år. Mm. 128 häst vid ungefär 12 000 varv. Vridmoment på 80 newton. Dubbelverkande quickshift som fungerar då både upp och ner. Riktigt trevlig. Den är ju även lite uppdaterad, quickshiften. Så att det blir ju men lite mer sömnlös och du känner inte riktigt på samma sätt som jag har klonkat innan det. Har du provat den själv? Inte än. Detta är den första som jag har fått in här nu inför mässan. Ja, men vad roligt. Ja, det ska bli riktigt kul att provköra den. Vet du hur många du får in? Inte i nuläget, vet jag inte. Och den kommer ju i RS-varianten kommer ju i tre färger. Det är ju denna, sen kommer den även i rött och gul. Sen kommer det en specialversion, en Moto 2 som har lite annat lullull på sig. Mm. Kul! Ja. På tal om lite lullull. Berätta, vad finns det för lullull på den här? Lullull på den här originalmonterat. Det är ju riktigt fint bromssystem på den. Det är ju Brembo hela vägen. Handtaget ser lite häftigt ut. Berätta! Ja, precis. Så att det är ju justerbart dels då utåt hur du vill ha det i den länden. Sen även hur den ska ta lite i bromspumpen. Vill att den ska ta långt ut eller vill ta lite längre in. Så den är fullt justerbar. Det är samma på kopplingsreppet. Att du kan ju justera det ut och in där. Just det. För att det ska passa så många som möjligt givetvis. Ja, men det är ju supersmidigt. Det är samma. Fjädringen går ju också att justera. Den är ju fullt justerbar. Ja. Både fram och bak. Så att man verkligen... Den är ju lite mer barninspirerad. Just det. Så... Sen så ser det ser lite LED-häftigt ut också. Berätta om det. Ja, full LED hela vägen runt. Mm. Har även day running light som heter. Då har du release bara en liten båge fram i, okay. I lyktan. Så bara markera lite att ljuset är på. Och sen är det då givetvis LED-blinkers på den. Ja. Och där finns det som tillbör att man kan ha scrollande LED-blinkers. Mm. Är det så att det finns GPS på den också eller nej? Nej, inte original utan det är ju man monterar en blåtandsenhet för att kunna få in telefonen. Då får man då turn by turn med pilar hur du ska köra. Du kan även få upp musik, sms och samtal och liknande. Mm. Smidigt. Ja. Häftigt. Ja, hur många kubik? Den här har 765 kubik. Ja. Har du någon aning om vad den toppar? Toppar, det är väl 200, lite över 200 i alla fall. Den går bra ordentligt. Jajamän. Ja. Och 750 är en väldigt tacksam hoj och försäkringsmässigt också va? Ja, men det är bra. Mm. Sen har väl premierna gått upp lite grann på alla streetmodeller. Ja. Tråkigt nog, men den är ju fortfarande helt okej att försäkra. Ja. Prismässigt, vad ligger den här på? Då är det från 129,9. Och det är lite färgerna som styr, även vilka tillbehör du vill ha på dem. Ja. Det finns otroligt mycket tillbehör som man kan montera på cyklarna. Det finns även väldigt fina manualer hur man monterar. Mm. Om man gillar att skruva själv till exempel. Just det. Förlora ju inte garantin om du vill montera andra backspeglar till exempel. Nej. Om man vill köpa till massa reservdelar och roliga gizmos och prylar, har ni sånt då också? Det har vi. Mycket på lager uppe i vår tillbehörsbutik. Ja. Annars så tar vi hem på beställning. Ja. Så att hela Triumphs sortiment får vi tag i och även andra fabrikat. Mm, just det, vad kul. Mm. Vad bra! Så det är första exet? Första exet till Johans MC, ja. Så att nu kan våren komma tycker jag. Kul! varmt lycka till! Tusen tack! Tack! Kul att du är här!